tänker gå och se om jag hittar en skäv nu. Prova se vad min spade gör. Och dö på kuppen ett tag. Just nu är värdet på de där sakerna du plockar upp 89 kobrubel. Det låter ganska fint. Där hittade jag någon. Aj. Aj. Där gör det ont. Struntar han där spelen precis i mig? Vad i helvete, driver du med mig? Upp. Där kommer 110k. Nu är min ekonomi samma som den var igår. Det är det bästa med MP7-an. Berätta. Den tar upp en gånger två slots. Den har lika size som en pistol. Fredrik, vill du veta någonting ganska intressant? Jag träffade nyss vad jag tror att det är en Jusek. Som inte dödade mig. Som till och med hjälpte mig. Han gav mig bandage. Det här har jag aldrig varit med om. Tryck W, tryck Y två gånger. Så ja. Får du fram. Eller då dubbelklicka. Ja. Finns bara en nackdel, min mage är sönderskjuten så jag kommer dö. 300 kom. Fick jag ut den där raiden nu efter att allt är köpt. Vet du om det finns ett sätt att reda på vad folk heter? Нужна помощь. Как насчет объединиться? На месте. Satan, om ändå bara hade någonting att dricka. Men för att det bara hade fördröjt det. Åh, den extraction. Thank you.
Wow.